Det här är eSIM 120, en produkt som gör det möjligt att styra två stycken reläer och övervaka tre ingångar. Styra kan man göra via SMS, samtal eller en app. Och produkten är lämplig för till exempel styrning av grindar, bommar och portar. Häng med ska jag berätta mer. Det här är eSIM 120 som har två reläer och tre stycken ingångar. Och ingångarna kan man till exempel använda för lägesindikering av en grind, bom eller något liknande. Eller till exempel som larm av den kapslingen där produkten installeras. eSIM 120 den har två utgångar och utgångarna de kan antingen styras via SMS, samtal eller från en app som heter SmartGate. Dessutom kan utgångarna tidsinställas så att man kan ställa utgångarna till att öppna och stänga grinden till exempel vid fasta inställda klockslag. Och det finns upp till 8 stycken olika tidsscheman så då kan knytas till utgångarna. I eSIM 120 så finns det också möjlighet att lägga in hundratals användare och varje öppning eller stängning av grinden kommer att loggas i produktens loggfil. eSIM 120s användare de kan dessutom då knytas till de här tidsschemana så att man kan ge en användare tillgång till ett område under en viss tid. Man kanske har personal som jobbar till exempel dagtid och då låter man den personen bara ha tillgång till att öppna och stänga under dagtid. eSIM 120 kan också ha 5 stycken administratörsnummer med administrationsrättighet. Man kan dessutom sätta så att varje administratör eller användare kan öppna det ena reläet, det andra reläet eller bägge reläerna. Det här att man kan ställa reläerna individuellt för varje användare, det gör att man kan använda en och samma produkt för att ge tillgång till två olika områden till exempel. eSIM 120 är avsedd för montering på DIN-skena eller i normkapsling och produkten är ganska enkel att komma igång med. Man måste först installera ett SIM-kort som man stoppar in här uppe. Och det SIM-kortet ser man då till att ha den guldfärgade ytan neråt och in mot kretskortet. eSIM 120 spänningsmatas med 10-24 volt AC eller DC. Alla anslutningen sker i botten av enheten via den här skruvplinten. Den är lätt att komma åt och det är ännu lättare om man tar av kapslingens front, vilket man kan göra med en liten skruvmejsel eller bara med fingrarna. Bredvid spänningsmatningsingången så finns de två reläerna och därefter de larmingångar som finns i enheten. Med eSIM 120 följer en enkel antenn med magnetfot och 2,5 meter kabel. Den här antennen ansluts då till antennanslutningen som är en SMA-kontakt. Vill du ha en kraftigare antenn med så löser vi naturligtvis det. All konfiguration sker antingen via GPRS och då behöver man inte vara där enheten är utan man kan ansluta sig från en dator och göra de inställningarna man vill göra. Alternativt så ansluter man sig direkt till sin dator via USB och startar det konfigurationsprogram som finns att ladda ner på vår hemsida. Jag tänkte nu gå igenom hur du gör när du konfigurerar eSIM 120 via din dator. Då måste du först ansluta den till ström och därefter så måste du ansluta den via USB till din dator. Men du behöver inte tänka på att ha ett SIM-kort utan det går att konfigurera den utan SIM-kortet installerat. Så där, då har vi anslutit vår eSIM 120 till datorn och jag har startat LDS Config Tool. Det är lite viktigt med versionen att ladda ner den senaste versionen. 3.0.30 är den som är gällande precis när vi spelar in den här filmen. När du tittar är det säkert en annan. När du får programmet igång så kan den fråga om den ska ladda ner en uppdatering. Då väljer du att göra det så har du den senaste versionen. Ett ganska enkelt sätt att gå tillväga. Här kan jag se att enheten är ansluten till USB. Det står USB Connection Connected. Det går också att använda en fjärrkonfiguration via GPRS och då behöver man inte befinna sig där enheten finns utan kan helt enkelt fjärrkonfigurera den. Jag väljer här Open Configuration och jag skriver mitt SMS-password som är det enkla 1234. Som default har enheten 4 nollor. Men det är rekommenderat att ändra det och gå till något annat än 1234 till exempel.
Här har jag lagt in att jag ska kunna administrera den här enheten. Här är mitt telefonnummer. Jag kan välja vilket relä som ska användas, ettan, tvåan eller båda, när jag kontrollerar enheten. Det gör det möjligt att dela in administratörer och användare i olika grupper där man har möjlighet att påverka en funktion eller en annan funktion. Till exempel om man vill ge access till två olika områden. Här har jag klickat i att jag ska använda en databas för mina användare som gör att jag kan lägga in hundratals användare utan problem. Här har jag kryssat i att jag vill ha ett sms när loggen börjar bli full, och det är nämligen så att alla event loggas i databasen, och här kan man gå in efteråt och se när en viss användare har begärt access till området. Och den här loggen kan man då hämta till exempel genom att ansluta via det här konfigurationsprogrammet och välja Get Log, och det kan man då göra på distans via GPRS. Här har vi då en användardatabas, och jag har redan lagt in en användare i den här databasen som jag kallar för Pelle. Pelle, han har samma telefonnummer som våran växel för övrigt. Han har tillgång att styra utgång nummer 1, och han är bara tills vidare anställd och slutar i slutet av maj i år. Och det gör att den 1 juni klockan 07.00 då upphör hans behörighet. Jag kan också ge Pelle behörighet under vissa tider, och där går jag då in under Output Schedulers. Här har jag lagt in en scheduler som är mellan klockan 6.30 och 16.30 på vardagar. Jag har lagt in en scheduler 2 som är mellan 08.30 och 14.30 på helgerna då, lördag och söndag. Och om jag går in här så kan jag då ge Pelle behörighet att styra utgång nummer 1 under de här vardagarna då, mellan klockan 06.30 och 16.30. Jag väljer sen Right Settings när jag har gjort några ändringar, för jag måste hela tiden skriva ner ändringarna till enheten. Det finns också möjlighet att till exempel få ett sms när grinden har stått öppen. Och om jag sätter en fördröjning på ingången till några minuter till exempel, då kan jag få ett sms när ingången, eller grinden i det här fallet till exempel, då, stått öppen mer än den tid som jag tycker är rimligt att den är öppen. Jag kan också välja att få ett sms varje gång grinden stänger. Sen finns det då möjlighet att döpa utgångarna till någonting, och jag kan då välja att också till exempel alltid ha grinden öppen under vissa tider och stängd under andra tider. Och det kan jag då styra med schedulern här. Så samma typ av scheduler som jag kan knyta till en speciell användare, men här gör jag det då tillgängligt. Så att den är öppen till exempel eller stängd under vissa tider. eSIM 120 kan användas ihop med en tjänst som heter Smart Security, och till den finns en app som heter SmartGate. För att få den att fungera så måste jag ange ett APN som är individuellt för alla operatörer. Telia till exempel har online.telia.se. För att aktivera Smart Security så måste jag gå in och hämta ett Smart Security ID-nummer här, som jag sen kan kopiera till min enhet och registrera ett konto på tillverkaren Eldes hemsida. För säkerhets skull så trycker jag här på Right Settings, och sen kan jag stänga ner konfigurationsprogrammet. Då växlar vi över till min webbläsare, och här har jag då redan skapat ett konto på Smart Security på Eldes hemsida. Det gör det möjligt att logga in i Smart Security, och här har jag då 3 stycken enheter på mitt konto, varav min eSIM 120 som jag visar er just nu redan är angiven här. Och för att lägga till en ny enhet så måste man då döpa den till något. Man måste klistra in sitt Smart Security ID, det vill säga det som jag alldeles nyss fick ur konfigurationsprogrammet, och sen ange telefonnumret till enheten.
Efter en liten stund så har de här kopplat ihop sig med varandra. Och då ser det ut på det här sättet. Man kan se att enheten är online och man kan då se bland annat telefonnummer och en del andra saker. Här kan jag då gå in och konfigurera enheten och det här är det sättet där man aktiverar appen för olika användare till exempel. Ni ser att de flesta inställningar ser precis likadana ut som i konfigurationsprogrammet. Men här kan jag då för Pelle till exempel välja att gå in och ge honom access till den här appen. Och här har jag då möjlighet att ge honom ett telefon eller ett password som kan till exempel vara 1234. Nu ser jag att det gick inte bra. 123456 till exempel. Och här kan jag då välja vilka utgångar han ska kunna styra och om det ska vara någon form av scheduler eller om hans abonnemang ska vara tidsbegränsat till exempel. Här har vi samma inställningar också som på de övriga flikarna som vi även hittar i konfigurationsprogrammet. Så att när vi har gett Pelle tillgång till den här appen så kan han starta upp sin smartphone och där ange det telefonnummer och password som vi har gett honom. Och på det sättet gå in och styra utgångarna på den aktuella grinden eller området som han ska kunna ha tillgång till. eSIM 120, det är en beprövad GSM-baserad lösning som gör det möjligt att ge hundratals användare behörighet till ett område. Den är flexibel eftersom det finns möjlighet att både öppna via samtal, sms och en app. Vill du veta mer om eSIM 120? Då finns det mer information på vår hemsida. Och vill du ha mer information än det du hittar där? Då finns det inte längre än ett samtal eller ett e-mail bort. Tack för att du lyssnade.